Hej och välkommen till högläsning till kaffet. Jag kommer att berätta händelser ur verkliga livet. Noveller, kortnoveller. Jag hoppas att ni ska tycka om dem. Och det är skrivet av privatpersoner. Den första novellen heter Villkoren. Tone trodde knappt sina öron. Vad var det hennes pappa egentligen var ute efter? Och hennes syster, Lovisa, ja visst var hon som hon var. Men tänkte hon verkligen försöka uppfylla hans idiotiska krav? Ja, uppenbarligen. Tone sneglade på kvinnan som satt mitt emot henne. Vid det kala bordet. Naglarna blänkte av en röd nyans som matchade blusen. Håret var perfekt och de blonda lockarna ringlade sig ner över axlarna. Det fanns personer som tyckte att de liknade varann. Det hade hon aldrig tyckt. Hon tog ett djupt andetag och vände blicken mot den fortfarande tomma huvudänden. Varför hade fadern bett om att komma? I mejlet hade det inte stått mer än plats och tidpunkt. Han kunde ha bemödat sig att ringa. Ni är här i tid. Bra. Fadern, iklädd i grå kostym, gick med bestämda steg till sin plats och satte sig. Det grå håret var gråare än senast hon såg honom. Blicken var lika klar som alltid. Leendet på hans läppar fick fjärilarna i hennes mage att lätta. Vad han än ville, så var det ju inget bra. Varför är vi här? Sa Lovisa och slängde nonchalant sin hårmån. Jag börjar bli gammal, sa fadern och fäste blicken på dem. Tone höjde ögonbrynen. Det var onekligen sant att han närmade sig 60. Men aldrig hade hon trott att hon skulle få höra honom erkänna att han kände sig gammal. Är det dags att låta mig ta över företaget, sa Lovisa och hördes fokuserad. Blicken fadern gav Lovisa var svar på den frågan. Men inte på varför han hade kallat dem. Jag vill ha barnbarn. Tone kastade en blick på Lovisa som såg lika förvånad ut som Tone kände sig. Barnbarn? Det var inte möjligt. Hon tvivlade på att det fanns stunder då han glömde bort att han hade två döttrar. Att då önska sig barnbarn var orimligt. Nej, det var något annat som låg bakom. Det betyder att det är dags för er att växa upp. Fjärilarna slog kullerbytta efter kullerbytta. Jag får erkänna min del i det hela, fortsatte fadern. Det är mitt fel att ni inte är vuxna vid 25 och respektive 27 års ålder. Tone sa inte ett ord. Han hade låtit sin personal ta reda på deras ålder före mötet. Hon tvivlade på att han visste hur gamla de var.
Av den anledningen kommer jag att dra in ert underhåll med omedelbar verkan. Va? Sa Lovisa och reste sig. Det kan du väl inte göra? Kan jag inte? Tone grimaserade. Lovisa hade sagt det värsta hon kunde säga. Ingen sa åt fadern vad man kunde eller inte kunde göra. Tyvärr var hon tvungen att ge honom rätt. Varken hon eller Lovisa arbetade. De bodde i lägenheter som fadern betalade. Den enda utbildningen de hade var den interna utbildningen som fadern tvingat dem att gå för att behålla sitt underhåll på numera 50 000 i månaden. Ja, hon var ju 27, men hon var ju inte vuxen. Ni får bo kvar, men hyran måste ni betala. Tone skakade på huvudet. Hon älskade lägenheten. Men det fanns ju inte en chans att hon kunde bo kvar. En takvåning med 4 rum, det hade hon inte råd med. Lovisa var på väg att protestera men insåg att det inte skulle göra någon skillnad. En av er kan få tillbaka privilegierna och mer därtill. En av oss, sa Tone. Lyssna noga. Jag kommer endast att säga det här en gång. Jag har ett par villkor som ni ska uppfyllas inom 1 år. Den av er som först uppfyller villkoren vinner. Om ingen av er uppfyller villkoren kommer jag att låta förmögenheten gå till Rädda Barnen. Men det kan du inte, sa Lovisa och ställde sig. Du kan inte göra mig arvslös. Jag har rätt till min laglott. Tone blinkade. Vad hände? Ja, du har rätt till din laglott, sa fadern. Men om ingen av er uppfyller villkoren kommer jag att ge bort mina pengar. Den dagen jag dör ska det endast finnas pengar kvar till begravningen. Ni får era laglotter. Men det finns inget att ärva. Tone lade händerna på bordet. Det snurrade i huvudet. Idag är det den 15 mars. Vilket innebär då att villkoren ska uppfyllas senast den 14 mars nästa år. Jag kommer att behöva några dagar på att gå igenom era dokumentationsbevis. Av den anledningen bokar jag uppföljningsmöte till 1 april. Vad är det för villkor, sa Tone med svag röst. Hon hoppades att han skämtade. Men det var ett illa valt tillfälle att börja med det nu. Tone betraktade paret. Som inte kunde låta bli att röra varann. Hon knöt händerna och höll dem vid sin sida. Hon skakade på huvudet. Visst var faderns villkor idiotiska. Men att försöka uppfylla dem var ju ännu dummare. Det var inte omöjligt att gifta sig inom 1 år. Det var inte omöjligt att vänta barn inom 1 år. Men villkoret var också att vara lyckligt gift inom 1 år. Vem kunde avgöra det? Tydligen fadern, och han skulle avgöra det genom att titta igenom deras dokumentationsbevis.
Det var på dagen 2 månader efter besöket på faderns kontor. Det var dans i kommunhuset för att fira årsdagen av stadens tillkomst. Det var endast speciellt inbjudna som var välkomna. Men käre Tone, se inte så bister ut, sa Lovisa och kom fram till henne och log sitt mest bländande leende. Du har ju samma möjligheter som jag. Hej Tone, sa Hugo glatt och gav henne en kram. Det var länge sedan. Hej, kraxade Tone fram och försökte få ordning på ansiktsdragen. Vad trevligt att träffa dig. 9 år tidigare hade Tone och Hugo gått i samma klass på gymnasiet. Tone hade varit djupt förälskad i honom. Han hade inte kunnat sluta prata om hur vacker Lovisa var. Lovisa gjorde det här för att ytterligare strö salt i såren. Stackars Hugo. Han hade ingen aning om vad Lovisa planerade. Hur skulle hon få honom att inse det? Ursäkta mig, sa Tone och försökte pressa fram ett leende utan att lyckas innan hon snabbt lämnade salen. Tone knycklade ihop tidningen och slängde den på golvet. Hon tittade ut genom fönstret och möttes av grå betong, dimma och regn, vilket väl speglade hennes humör. Hon vantrivdes i den lilla ettan som hon hade flyttat in i för 2 veckor sedan. Hon tog upp tidningen och slog upp sidan igen. Först hade hon trott att hon hade fått en gratis tidning. Men nu förstod hon att Lovisa sett till att hon hade fått den. Hur kunde Lovisa och Hugo redan vara förlovade? Tone skakade på huvudet. Lovisa kunde knappast ta några djupare känslor för Hugo. Hennes syster var helt enkelt inte kapabel till det. Det enda hon var ute efter var att uppfylla villkoren. Och vad skulle hända när hon hade gjort det? Ja, pappa, vad har du gjort? Tone grimaserade. Hon hade försökt få Hugo att förstå hur det föreföll sig, men han hade skrattat åt henne. Lovisa hade berättat om Tones förälskelse i Hugo och sagt att hon var avundsjuk på deras lycka. Han hade slukat allt med hull och hår och försökt trösta Tone med att hon också med tiden skulle hitta sin själsfrände. Tone tog mobilen från örat. Signal efter signal hade gått fram tills hon beslutat sig för att svara. Systerns röst fick henne att vilja slå någon. Ändå hade hon endast sagt hej. Tone, vart tog du vägen? Tone förde mobilen till örat igen. Jag var tvungen att göra en sak, mumlade hon. Jag och Hugo ska gifta oss, visst är det underbart? Illamåendet svepte över henne och för ett kort ögonblick svartnade det för ögonen. Grattis, fick hon fram genom hoppressade läppar. Du är ju min enda syster och bästa vän. Vad höll Lovisa på med? Hade hon inte ljugit förr så gjorde hon det nu. Jo, den första delen var sann, men definitivt inte den andra. Och därför vill jag att du ska vara min tärna. Tone slöt ögonen. Det var absolut det sista hon ville. Hon öppnade ögonen.
Det var även det sista Lovisa ville. Tack, jag känner mig ärad. Gör du? Men vad, jag tänkte inte. Tone lade på med ett leende på läpparna. Hon hade gissat rätt. Lovisa ville lika lite som hon själv att Tone skulle vara brudtärna. Ringtonen framkallade en rynka i pannan. Vad ville Lovisa nu då? Ja, det tog henne ett par sekunder att inse att det var på dörren som det ringde. Hon gick långsamt till dörren och kikade ut genom titthålet. Utanför stod en för henne en obekant man. Ja, kunde den här dagen bli sämre? Hej, visst är det du som är Tone? Tone tittade tigande på mannen som upptog hennes dörröppning. Det kändes oroande att han visste vem hon var. Och att han då inte var det minsta bekant med henne. Jag är Thomas, sa mannen med ett snett leende. Hugos bror. Jag visste inte att Hugo hade en bror. Mumlade Tone. Och släppte då in mannen i hallen. Mannen skrattade hjärtligt och hängde av sig ytterkläderna. Jag är 6 år äldre och lämnade staden så fort jag kunde. Ja, jag vill inte verka oartig, sa Tone och visade honom in i vardagsrummet. Men vad gör du här? Mannens leende slocknade och han blev allvarlig. Jag är här för att diskutera bröllopet. Hon tittade närmare på honom. Hans ton antydde att han inte var alltför förtjust i det stundande bröllopet mellan hans bror och Lovisa. Vad mer exakt är det du vill diskutera? Tone drog ett djupt andetag och Thomas lade sin hand på hennes knä. Hon sände honom ett tacksamt leende. Varför kände hon sig nervös? När hon visste vad som väntade. Det var den 1 april. Nu skulle det avgöras om någon av systrarna uppfyllt villkoren. Hon kastade en blick på klockan ovanför dörren. De hade väntat en halvtimme. Det var inte en tillfällighet att fadern lät dem vänta. Tone kastade en blick på sin syster. Lovisas och Hugos bröllop hade varit storslaget. Hon var fortfarande förvånad över att fadern erbjudit sig att betala för kalaset. Hon flätade in sin hand i Thomas. De hade svetsat samman i sina försök att få Hugo att genomskåda Lovisa inför bröllopet. Efter bröllopet fanns det ingen anledning att fortsätta träffas. Det hann gå 5 dagar efter bröllopet innan hon ringde honom. Han log. Han hade sagt att han hade bestämt sig för att vänta en vecka innan han hade kontaktat henne. Han ville ju inte verka desperat. De hade börjat som främlingar med ett gemensamt mål. Sedan blivit vänner. Och för att slutligen inse att de varken kunde eller ville leva utan varann. För ögonblicket Lovisa förstod att Thomas och Tone var ett par hade hon försökt att splittra dem. Hon hade bland annat sagt att Tone var otrogen. Och att Thomas endast tog Tone då för pengarna.
Lovisa förstod inte att bandet mellan Tone och Thomas var djupt och äkta. När Thomas hade friat, då hade Tone svarat ja. De hade inte känt varann mer än ett halvår. Samtidigt kändes det som de hade känt varann i hela sitt liv. Hon visste mer om honom än någon annan och litade helhjärtat på honom. De hade diskuterat olika datum och länge talat om att gifta sig den 14 mars. Om inte annat så skulle det ju reta Lovisa. Tanken hade varit frestande. Men till slut hade de enats om 15 mars. De gifte sig inte för att bli förmögna, utan för att de älskade varann. Tone log mot Thomas. Hon hade det som betydde något. Någon att dela sin kärlek med. Då är det dags att avgöra om någon av er uppfyller villkoren, sa fadern och tittade först på Lovisa och sedan på Tone. Jag har tittat igenom era dokumentationsbevis och bestämt mig. Han hade låtit dem vänta en timme innan han dök upp utan att ursäkta sig. Men sa Lovisa och vinkade ivrigt med handen. Visst var det sagt att de båda uppfyllde villkoren så skulle den som först uppfyllt dem vinna. Det var så jag sa. Lovisa strök sig medvetet över magen och log sitt bredaste leende. För att ytterligare klargöra lade hon handen på bordet och ringen glittrade till i ljuset från takbelysningen. Ingen av er har uppfyllt mina villkor. Va? Sa Lovisa och reste sig. Jag är både gift och jag väntar barn. Jag har rätt till pengarna. Sätt dig, väste fadern. Enligt mig är det omöjligt att inom ett år vara lyckligt gift och vänta barn. Därför kommer hela min förmögenhet att oavkortat gå till Rädda Barnen. Tone pressade ihop läpparna för att inte brista ut i gapskratt. Hon sneglade på Lovisa. Hon var likblek och såg ut att kunna svimma i vilken sekund som helst. Lovisa, vi har varandra och vi väntar barn, sa Hugo och log mot henne. Din far har fel att man inte inom ett år kan vara lyckligt gift och vänta barn. Det är vi ett exempel på. Det är ingen tillfällighet att jag valde att ha mötet den 1 april, sa fadern och lämnade dem. Hur kan han göra så här mot mig, skrek Lovisa. Älskling, sa Hugo med uppspärrade ögon. Tone kunde inte längre hålla sig utan brast ut i gapskratt. Hon skrattade så att tårarna sprutade. Det var skrattretande att fadern genom sina ovanliga villkor hade gett henne det som betydde mest i hela världen. Hon skrattade så att hon var tvungen att hålla sig för magen. Ögonen glittrade. Ikväll skulle hon berätta för Thomas att de skulle bli föräldrar.
Ja, det är märkligt. Allt handlar ju inte bara om pengar. Så det var en bra novell. Jag hoppas att ni också tyckte om den. Tack så mycket för att ni lyssnade. Ha det så gott. Hej då!